Du er ferdig. Og du håndtugger ikke hva? Nå kan du ikke ha det mini. Du er jo så himla trevlig som hälften av dig. Er med dig, din ros? Ska vi se om du kan? Jag tar det till mamma. Jag kan ta det till mamma. Jag vill se klippa längre. Nu kan du kvar ha. Nå har du lite kvar. Ja, välkomna till dagens lag. Det blir en liten klipp. Vlogg idag. Jag ska klippa Indra lite. Jag vet inte vad som har hänt med henne. Jag ska ta de andra också under veckan. Men jag ska börja med Indra i alla fall. Vi har haft lite semester. Så där har det lilla uppehållet. Men nu är vi här. Ska ni gå ut nu? Kan ni två gå ut nu? Vad är det? Vad är det, dottern? Mamman? Får jag in vid maten? Men nu har du fått både mat och höj. Ja. Gumman. Vad är det, beb?
Undrar hur hon virvlar där. Jag har kommit själv så lite. Åh, helvete.
Indra, han är lite rädd av sitt framben alltid där sagljorden är. Så där brukar jag spara lite. Han inte blir rädd. Jag kör halsen först innan jag fortsätter. Så jag inte kör en sida och sen blir en sida helt koko. Utan vi får båda. Jag hade inte fler skär, men det var rätt mycket päls i, så det hjälpte. Men du vet jag hur jag ska köpa på Jönköping nästa vecka. Eller skicka iväg skäran på, eller skäret har jag tydligen var nu då, för slipning. Jag hör dig. Thank you.
Thank you.
Ja. Thank you.
Ja, det får väl duga in Ros. Nu har du varit tålmodig. Mm. Så en Ros. Du kan vakna nu, komma. Så, då har vi gjort grovgörat på den. Ska vi se om hon vill äta en liten stund. Ska vi gå ut med henne? Jag har torkat av henne med blöta handdukar. Så att allt hår försvinner. Men inte så kallt idag som kan ju få gå ut och rulla sig först. Annars får hon något täcke idag ju. Men hon överlever ju och går ut och rullar sig. Och sen får hon bli borstad och ta på sig täcke. Det är ju inga problem. Det är många svarta prickar. Det är lite vita prickar. Spännande. Nej, konstig fux. Så är det. Indra, ska du gå ut istället eller? Tycker du mest titta på tinklarna? Mm, tänkte du behövde äta lite. Ja. Oh, nej, men vi säger väl hej då på den här klippvloggen. Så ses vi nästa. Hej.